Ja, då sitter jag här ikväll med Marcus Ljunggren för att vi har blivit ombedda att kommentera en video som cirkulerar på nätet där Carl Norberg kör bil, dricker öl och talar om medelmåttiga judar. Vi kan börja med att spela upp den först så att ni vet vad vi pratar om. Nu vill jag bara ha sagt jag är så jävla trött på medelmåttiga judar som har så jävla mycket för stort utrymme i det här samhället på grund av att de låtsas tillhöra någon form av jävla samhällighet för sig själva som exkluderar alla andra människor. Idag är jag riktigt trött på dem. Skål! Det känns genast mycket lättare har bilkörningen. Ja, Marcus, varför uttrycker sig Karl som han gör om han inte känner fientlighet mot judar? Att dyka öl med man bil är väl ändå inte moraliskt försvarbart? Ja, alltså... För det första är ju filmen inspelad på väg från Bilderberg i Köpenhamn 2014. Man befinner sig alltså i Danmark vid tillfället och där är det lagligt att knäcka en öl i bilen. Och att Kalle dessutom inte skulle veta vad han gör inför filmkameran är helt utslutet, Vilket också kommer att bevisa om man lyssnar klart på den här intervjun. <coughs> det är ju knappast där fokus planerades att, li att ligga över tid oavsett. Det vi som Karl valt att uttrycka sig bygger på ett antal olika faktorer och är en väl genomtänkt formulering. Som till sin grund bygger på strategisk reflexiv kontroll, det vill säga att skapa ett givet känsloanslag hos mottagaren genom vad som här uttrycks i filmen. Eh, som en konsekvens av att han var mycket väl medveten om vem som filmade honom. Och vad detta inspelade material med stor sannolikhet skulle komma att användas till. Vilket han ju också några månader senare fick fullständigt rätt i. Men eh, vad mer exakt menar du med allt det här? Jo, eh, jag menar det att Karl var eh, mer än väl medveten om vem som satt bredvid honom och filmade och att denna person var där med honom just endast för att skaffa sig material att använda emot honom i ett polariseringssyfte. Alltså ett försök att skjuta hans strävan mot en bankreform på grund av en väl upplyst och medveten befolkning i sank genom något sorts karaktärsmål kan man säga. Frågan som alltså ändå under några omständigheter ska adresseras i ett sånt här system som bygger på vårt förtroende till sin grund liksom. Och Karl var då därför att uttrycka sig på ett vis som inte hade lika mycket med människors religiösa böjelser att göra, utan mer med att driva i människors kognitiva dissonans i förhållande till års olika värdelagdning. <kör> Ingen kan ju på allvar påstå att alla människor som valt att indela sig som judar är medelmåttor, precis som att man inte kan kalla alla socialdemokrater, svenskar, muslimer eller aik av för medelmåttor. Ordet judar har alltså en, en större känslomässig värdeladdning än andra, om vi byter ut de ovan så att säga. Något fler människor bör fundera på orsaksgrunden till. Man skulle ju faktiskt ha sett till och med kunna argumentera för att de som påstår att vad som uttrycks här i filmen av Kalle har något med judehat eller antisemitism att göra indirekt kallar alla judar för just medelmåttor, varför Proviseringen i så fall ligger i en riktning som beskrivning av dem själva. Och där kan vi ju tala om medelmåttig känslostyrning i så måtto, faktiskt. Men vem var personen som filmade? Ja, av orsaker som vi vill annonsera av olika skäl väljer vi att inte namnge personen just nu. Men vi kan väl säga så mycket som att han några månader senare blir anställd som en av våra toppolitikers politiska sekreterare. Och detta i sig borde redan där bevisa hur icke befintlig vår post där demokrati egentligen är. Oavsett det faktum att bankernas pengar stöder den ekonomi som kontrollerar politiken. Och översatte de som inte förstår, <laughs> verkar någon ha ett intresse i att inte diskutera bankfrågan på sakliga grunder. Varför man klär alla som kritiserar det i form av olika polarisering och vilseledning. Alltså, till exempel sist och assist är ju vanliga i dessa dagar. Många har ju stött på dem själva och då många gånger av anställda som sitter och håller på med just den sortens retorik om, ja, bristande och, bristande logik egentligen. Och företrädesvis för upp på nätet för att rikta blickarna ifrån det utgörande problemet. Detsamma gäller naturligtvis miljöfrågan, som såklart är viktig, men alltså vars belastning mest kommer av det krav på tillväxt i exponentiell takt som en konsekvens av det finansiella systemet medför. Vilseledande som en del att upprätthålla systemet, inte minst genom politiskt trovärdig offentlig konsumtion. Alltså att rikta opinionens problemformningsgrund kan man säga. Men det ligger ju även en ljudslinga i bakgrunden när Karl säger att semiter är ett jätteproblem. Hur förklarar du det? Just semiter tycker jag är ett stort problem. Ja, det är ju intressant att du frågar just mig för jag är ju själva upphovet till att han faktiskt sa så en gång i tiden. Den diskuterade politiska sekreteraren här, som filmade alltså bilfilmen, har i detta fall, fallet då, då var, valt att ta ett citat helt ur sitt sammanhang som ger ett signalvärde då i riktning av vad bilfilmen vill ge uttryck för. Det vill säga, dess grundläggande syfte. Ett förstärkningsargument i förhållande till den kognitiva dissonans som uppstår när folk blir offer för sina egna känslor. Psykologisk manipulation, skulle man kunna säga. Alltså, mer i klarspråk. Vad som egentligen hände var att jag som gröndjur, det vill säga innan jag förstått hur smutsigt detta spel bedrevs på Almedalen då 2014, så blev jag ombedd på fjärde dagen, eh, efter då att Karl skulle bli var så kallad partiledare, att föra en intervju <coughs> av samma kille. Och jag hade vid tillfället ingen aning om, om vad som bäst gjorde sig, alltså till en intervju liksom. Jag var ju, alltså splitterna är ju jättegröna, så alltså, jag visste ingenting om politik i, i, i den bemärkelsen liksom. Jag hade förstått att bankerna var problemet. Och ja, jag visste, jag var inte tillräckligt insatt, för jag, så jag kände att jag, jag kunde göra en intervju. <coughs> men jag blev till sist övertalad av resten av gänget som var med. Men du sa alla bara, ja, men du kan göra det på skämt, ni kan bara sitta och ploja liksom. Och det var precis exakt, alltså jag fann mig då ganska snabbt och Ja, där är precis som Kalle gjorde när jag började intervjua honom om bloddrickande rymdödlor liksom. Alltså, rent trams, lite Illuminati-varning så, för att vi var ju konspirationsteoretiker. Men alltså, på skoj. Rakt upp och ner. <hör> och jag hade fått reda på att Kalle, han var riksantesmitt. veckorna mellan bild och var upp till Almedalen då 2014, när jag träffade honom för andra gången, men... Ja, nu då hade jag ändå fått klart för mig att han var anklagad för att vara just riks eller ja, men nu det innebär liksom. Och... <hör> Ja, du ställer ju sist frågan i den här Och hur kan vi då härleda detta till semiter? Alltså återigen på skoj, eller ja. på Kalle svarar. Ja, semiter tycker jag är ett jätteproblem. Alltså helt taget ur sitt sammanhang. Men som alltså förstärker en vilseledande bild av, av Kalle då, naturligtvis. Eh, ganska pinsamt faktiskt att folk är så känslostyrda att de inte är mer ifrågasättande. Alltså, de många går ju på det här liksom. Och i detta ska jag kanske du tilläggas. Jag visste att Kalle var anklagad för att vara riksantikvitet som en konsekvens några månader tidigare av att Torbjörn Järl låg upp dök upp som gubben i Lodan där, med vad han ville kalla sin bevisdossier, där Karls antisemitism var bevisad utom allt rimligt tvivel, som han beskrev det. Men där alla människor <coughs> med en halv hjärncell kan konstatera hur Torbjörn Jarlrup håller på med exakt samma verksamhet, fast i blockform. En blogg som skapades för att begränsa Karls publik. En blogg jag sex månader senare själva var inskriven i. Då jag alltså lånar Karls antisemitism, och nu det går till. Du har ju nämnt någon gång att det var ni själva som publicerade den här filmen. Hur gick egentligen det till? Ja, alltså filmen skickades genom ombud från sekreteraren, så att säga. Eh, genom en person som inte är värd att nämna till sitt eh, historiska namn. Och som i sin tur skickade filmen till Carl som i sin tur hörde av sig till mig för att be mig att inte rusa mina känslor innan jag fick den skickad till mig. Vi var snabbt överens om att något sådant vill vi ha hängande över oss som påtryckningsmedel. Alltså fram till... Alltså, ja, nu så att säga. Varför vi omgående själva publicerade den. Vi visste ju sanningen och efter denna intervju borde det stå fullständigt klart hur opinionsbildningen bedrivs, hur som helst. Men vad är då syftet egentligen med religion och ideologier? Ja, det är ju alltid en bra fråga och hur, alltså sammanfatta, men man skulle kanske kunna beskriva det som att, alltså beskriva religion som så att, och även ideologier naturligtvis att det verkar som en socialpsykologisk förträngning. Indoktrinering sätts från födseln, man gömmer så att säga en tankedoktrin i individen inom ramen för systemet. En formatering som uppenbarligen in och innebördsmässigt går ut på polarisering, på grund av den vilja till indelning som kommer därur. Egoism till sin grund faktiskt, om man ska hårdra det. Och, <hör> men när individen i tillräcklig omfattning förstår detta koncept av härska genom söndring, så kommer en förändring utan dess motstycke i människans historia också infinna sig. Om den ska vara positiv eller negativ är alltså därvidlag helt och hållet upp till oss själva, som individer här på horisontalplanet. Kunskap är att förblir makt, och makt är kraft att bryta motstånd, precis som att religion är ett socialpsykologiskt kontrollverktyg. Religiösa motargument när någon diskuterar systemets monetärmekaniska grund ska tas till sitt nominella värde av polarisering. Medveten eller ej. Ja, men jag tycker att vi väljer att avsluta där. Bättre beskrivet än så här är det svårt att få till. Mm. Tack så mycket Marcus. Ja, tack själv Andreas.